Det är så tråkigt att inte ha någon vän. Kom, vi går och rättar Lisa. Bra idé. Ja, var är Lisa? Har du suttit där hela tiden? Nej, jag vet inte vart jag är. Ja, men jag måste bara gå och kolla en grej. Ja, gör det. Vi fortsätter att leta efter Lisa. Jag tror hon är i skåpet. Vi går och kollar. Ja. Vi är i 1920-talet. Va? Ja, då kan vi börja ta upp era matteböcker. Hörrni, tjejer. Jag tror att den där luckan är källor var tidsmaskin. Vänta, jag ska bara hämta några papper. Nej, jag vill inte vara tillbaka i nutiden.